Jag brukade säga att jag behövde komma iväg för att finna ro i min själ. Resa till alla jordens hörn för att fånga så många vackra stunder jag kunde i det här livet jag fått på jorden. En jord som gömmer de mest magiska hörnen om man bara reser tillräckligt långt. Som att lösningen på alla problem var att boka den här biljetten till en plats där jag bara fick vara en stund. Jag drabbas nästintill aldrig av hemlängtan. Nyfikenheten på allt det som finns att se där ute gör sig så mycket mer påmind än saknaden av det som känns tryggt. Min far frågade mig en dag inför ännu en bokad resa om jag reste till någonting eller om jag reste ifrån någonting. Jag tror nog att jag alltid har rest ifrån någonting. Som att ljusare dagar fanns där hem inte var. Likt en flyttfågel sökte jag efter någonting som skulle stilla mitt behov av äventyr. Rikare solnedgångar, saftigare frukt, nya möten med okända ansikten som inte hade någon aning om vem jag var. Nu är jag här, många resor senare, på ytterligare ett av jordens vackraste hörn. Men jag reser inte längre ifrån någonting. Jag har lärt mig att hemma kan kännas som ett lika stort äventyr om jag bara väljer att se det vackra i de små stunderna. Idag ska vara en helt otrolig dag. Jag är så trött. Jag måste blunda, jag är så trött. Men jag pratar med tidsskillnaden är typ 5 timmar. Kanske. Fram. Så att hemma är klockan mitt i natten. Och jag har typ inte ställt om helt. Alltså jag är liksom, det är okej. Jag klarar mig. Men varje morgon när jag vaknar så är jag så trött. Vi har också ett tågräls precis utanför vårt camp. Så ibland vaknar jag i skräck av det ljudet. Men hörni, idag ska vi göra till en helt otrolig dag. Jag ser väldigt mycket fram emot den här dagen. Vi ska yoga, vi ska surfa och sen vill jag ta Amanda och Victor på en liten äventyr. Jag vill shoppa lite. Alltså jag vet inte hur jag har packat den här resan. Men inte fan har jag några lux. Jag har bara packat bekvämt. Vilket jag är i och för sig stolt över. För ibland är det fan tvärtom. Ja. Jag hade velat hitta några så här local butiker. Små random butiker. Och shoppa. Något mysigt. Jag har på mig. Sen skulle jag behöva fixa mina naglar. Det kanske inte gör här. Men vi ska i alla fall ut på byn och se vad som händer där. Jag är så nyvaken, men jag hörs snart. Jag ska bara vakna lite.
Hörrni, det kommer mer material från att jag surfar. Men alltså, man vet liksom om att surfing är svårt. Alltså surfing är en extrem sport. Att filma surfing, det är att riskera sitt liv, basically. Så att Amanda är där ute i havet och försöker filma liksom så mycket som möjligt av vågor som jag har. Men det är liksom, vi är en vecka in. Det är skitläskigt, alltså förstå att hon är i havet. Om inte hon filmar drönare så är hon i havet framför alla surfare, så kommer en efter en och här är de mycket mindre försiktiga skulle jag säga än vad de är i till exempel Costa Rica, utan alla kör och typ, jag hoppas på det bästa. Det finns ju regler, det finns typ körregler basically i surfing, så att vissa har företräde. Om du ligger liksom innanför där vågen bryts så är du den som har rätt till vågen. Och gud vad... Det finns i alla fall regler på vem som får ta vågen och vem som måste hold back och inte får ta vågen, för annars kan folk dö, literally. Men när man försöker filma så gott hon kan medan vågor bryter på henne, surfare liksom kör rakt mot henne, hon ska liksom väja och ducka och dyka under havet. Alltså she's struggling, she is really doing her best. Men det är inte lätt att fånga vågor som jag tar när hon är liksom har strömmen har dragit henne åt ett håll och jag är här borta. Så med det sagt, det kommer surfmaterial. Det var till er som vill se mig surfa. I övrigt så går surfingen bra. Nu är vi en vecka in och jag känner att min liksom, överkroppsstyrka börjar komma tillbaka. Alltså det är så jobbigt att paddla. Och jag säger det varje gång för att det är fruktansvärt. Alltså det är verkligen, jag ifrågasätter varje gång varför jag utsätter mig själv för det här. För att paddla när man inte paddlat och använt de musklerna på länge är hemskt. Och vågor bryter över en. Och man kastas bak in mot stranden. Och man liksom äter sand och havsvatten. Och det svider i ögonen. Och det är så jobbigt i varenda liten muskel av ens kropp. Men det går framåt, det går bra och nu börjar jag känna mig stark igen. Förvisso trött, men... Och surfinstruktörerna är jättesnälla, alltså så duktiga och bra och snälla och peppiga. Och jag älskar det faktum att här på det här campet, alla surfinstruktörer kallar oss brother and sister. Så när det är dags för mig och så här, bara såhär, okej, kolla bak, det kommer en våg. Oh, sister, this is yours. Go, sister. Och jag bara, yeah, brother. Jag gillar det i alla fall. Vi är som lite familj. Så åker du till Sri Lanka, Mellow Point, så blir du liksom som en del av familjen och alla är så jävla snälla. Jag tror jag säger tack kanske 85 gånger om dagen för att de är så snälla på det här campet. Det är liksom, om jag tappar en gaffel så är de snabbt där och plockar upp den och hämtar en ny gaffel och det liksom är... Man kan knappt hinna duka av själv för att de är så hjälpsamma och snälla och trevliga och alltid på bra humör. Alltså de är så fina här. Bästa energin. Men min bräda har fått en fena, alltså någon annans fena har slicat min nya älskade fina bräda som jag knappt har hunnit surfa på. Så den är inlämnad på lagning i något litet hörn här borta. Jag vet inte riktigt vad det var för... Det var en local surfbräde repair. Men vi får se hur den... Jag ska få den idag eller imorgon tror jag. Vi skulle surfa sunset och då tänker man sig liksom en magisk himmel med alla färger. Det är liksom så vackert, men nej.
öppnar sig himlen. Alltså det spöregnar. Och det är ju regnperiod här. Så vädret är lite upp och ner. Enligt väderleksrapporten så står det att det ska regna varje dag. Och det har det absolut inte gjort. Men när det väl regnar så, alltså det regnar. Det alltså slår ner på en. Men att vara ute till havs när det spöregnar var så jävla coolt. Det var helt magiskt. Hellre det än en magisk solnedgång, helt ärligt. För att det var, alltså man kände sig så, alltså typ, som att hela ens själ renades. Man var så i havet och det var regn, öste ner på en. Jag gillar det. Vi ska surfa men det spöregnar. Vilket egentligen bara är härligt, men det är lite svårt att vaxa brädan. Men det var verkligen tur att jag hade smort in mig med alltså 50 plus i SPF överallt. Ja, man kan inte vara för försiktig. Clearly. Alltså min nose. Jag måste sluta bränna mig. Men min surfinstruktör berättade att i december ska det tydligen vara alltså prime time att åka till Sri Lanka om man vill surfa. För då surfar de även på ett ställe som är lite närmare här campet. För vi åker typ 20 minuter varje morgon för att komma till den stranden som vi surfar på. Men i december, jag tror typ från och med nästa månad så börjar de surfa på en strand som är här, som är Reef Break. Och den minns jag från förra gången jag var här, har den mest perfekta vågen. Alltså den är lång, den är öppen. Så jag vill jättegärna tillbaka hit i typ december. Då han rekommenderade att jag skulle komma tillbaka, för då är det som bäst tiden. För er som funderar på att åka hit. Men sen så har vi mest hängt på campet. Alltså det här campet är så stort så det spelar liksom ingen roll hur social eller introvert man är. För att om du känner för att vara själv så finns det så många ytor att bara chilla själv på. Om du känner för att spela volleyboll eller ta en bärs eller kokosnöt i baren och snicksnacka med alla andra som rest hit från alla delar av världen, så kan du göra det. Alltså det är den mysigaste stämningen. Och för er som tycker att det är lite läskigt att resa själva, nu har inte jag gjort det, för jag reser ju alltid med Amanda, men det är verkligen inga konstigheter att resa med alla point själv. För att du kommer skaffa så många nya vänner. För att alla är bara så snälla mot varandra. Och de ser till att alla pratar engelska, så att om det är någon som, eller alla kommer från olika delar av världen, så att pratar man engelska så kan alla känna sig inkluderade och man förstår. Och det är bara så bra stämning på det här campet. Nu ska jag gå och fixa mig för att vi ska käka middag i solnedgången på ett ställe som heter Hakuna Matata. Där har jag inte varit innan, men det ska vara magisk solnedgång och så sitter man och käkar precis på stranden med solnedgången. Every time I question what my future has in store, I get to panicking, anxiety, can't live here no more. So I'll convince myself that I don't want what I really want. I learned it before it starts. Call it protecting my heart, hurt disguised as strength.